Tjena allihopa! Idag är det VM-final och det märker man lite grann här i luckan. Vi har nämligen Kim Nilsson-klubban, killen som jag och Kalle här på klubbhuset tror kommer bli VMs mest värdefulla spelare. Eh, jag utgår från att Sverige är i final. Jag vet ju inte det, för jag spelar in detta, det är fredag den tolfte och klockan är väldigt tidigt på morgonen. Så jag vet inte om Sverige är i final men jag har känner på mig det. Skitsamma om Sverige är där eller inte. Hur som helst har vi Kim Nilsson-klubban i julkalendern. 799 som junior och 1099 som senior. Puh. Ses imorgon.